Sätt dig! Vad vill du ha? Makaroner och köttbullar och läsk i ett glas. Tack! Ja, men vill du ha lite morötter och sallad? Ja! Med lite mjölk. Ja! Kanske kan du väl fixa det. Kanske lite kaffe också. Vilka fin julgran du har. Ja. Här får du lite mjölk. Här får du mjölk. Jag tar köttbullar här. Där har vi köttbullar. Och lite ägg, tack. Ägg, ja. Ja, ja, ja. Så gott. Då kan jag fixa äggen med dem. Det kan jag ta förresten. Jag kan göra makaronerna innan. Och sen är jag kocken. Sådär. Och det kan jag. Det här. Sådär. En klar snack. Det här för minuten. Och nu har jag köpt bullarna. Mamma fick en klocka. Då kan jag bara. Här har vi på köttbullar och med is och kaffe och kaffekjus och is. Så där. Smaken limonad. Till om du vill ha mer. Här kan du få lite kaffe också. Tack. Ja. Nej, ja, det kommer inte. Jag vill ha mera. Hej! Var ska jag sitta? Här kan jag sitta. Kan jag få hamburgare och kaffe? Ja. Då ska vi sitta. Är det? På kottet. Ska du steka köttet i stekpannan? Ja. Det ska stå så här bara. Här. Nej. Det går inte ju, pappa. Du gjorde fel. Du sa fel. Gjorde jag fel? Ja. Ja. Men sluta! Det är förbjudet, du får inte röra. Okej, okay. Förlåt. Din välgrillad. Vill du ha lite svart? Ja. Ja. Vad vill du ha till sök? Va? Ja, jag visste inte vad sa. Jag sa ja. Men det andra efter svart. Vad är efter?
du vill ha det andra. Var det hamburgare kanske? Jag har också lite Hur mycket måste jag betala? Jag går nog handla här varje dag, eller jag menar äta här varje dag, för att det är så billigt. Nu ska beställa att jag